Grant. Din Roma hera vi bundi Grimnir. Deva dock irke raba nostabli. Tider klant, furka skuggfis kanabi. Ye blodjo alla spratla hit. Konfronten Grimnir och slott galenskapin. Nu, Egena, gu! Falsk visi, doren gientör. Ah, order kare dörje. Ge en pärdo. Blankdrön, kan ni vet här. Vagenar ne vale je hab och krum. Da je umbrin to krum. Så då ni då, då du där honå. Je per, rädd idag. Så, bunden je i evig tid. Je spatsen ner klammer stig, fan ni då order. Je tider pajar order. Revuga Midgård.